Tjena, tjena YouTube och alla som prenumererar. För det första ska jag tacka våra nytillkomna prenumeranterna. Fantastiskt roligt att se att kanalen växer. Men ni som inte prenumererar redan och råkar slinka in på kanalen, för guds skull, prenumerera och notisknappen också så ni inte missar när jag uppdaterar. Och gärna gör det känna till känna i kommentarsfältet. Jätteroligt när man kommenterar och engagerar sig i kanalen. Och för guds skull, glöm inte att kolla på mina videopoddsavsnitt. Det är ju en videopodd så att ni behöver ju egentligen inte titta, ni kan ju bara lyssna. Där jag går igenom och reflekterar lite grann runt, ja men... vad jag tyckte om Ställdalen, vad jag har tyckt om olika platser jag besökt. Och jag släpper en videopoddsavsnitt varje vecka. Och det är lördagar. Och jag släpper två vanliga avsnitt varje vecka också. Och det är onsdag och söndag. Så ni får tre uppdateringar per vecka på kanalen. Och jag kommer fortsätta hålla på med det. Och ha lite nya ställen som jag ska besöka under hösten. Och lite planer. Och samtidigt har jag planer för videopodden. Där jag kanske kommer lägga in gäster. Så att det blir en timmes snack med en gäst. Men som vanligt. Gilla, dela, kommentera, prenumerera. Och idag, dagens avsnitt, så är jag ute på en fantastisk ödegård. En stor pampig byggnad, inte bara en, utan det är två boningshus och lite uthus. Tyvärr boningshuset, det börjar falla ihop så det är snart bara kaffevet kvar, men jag går igenom det jag kan. För att vissa delar av huset har rasat. Men jag går ändå genom trapporna och tar med er en rundtur in i där. Och även drängahuset skulle jag tro det är. Och så kollar jag in de andra och miljön runt omkring. Det är en fantastisk plats som jag kommer besöka flera gånger. Så sätt er tillbaka. Njut av den här fantastiska platsen som tyvärr är på väg att försvinna. Och... som jag alltid säger, ha det underbart, så tar vi oss och kastar oss in i den gamla gårdens forna glansdagar. Så länge, ha det gott, tja, hej! Ödegård igen. Många ödegårdar faktiskt. Det här har ju sett sina bättre dagar skulle vi säga, det här stället. Som ni kan se. Det har rasat på många ställen och jag kommer ta med er runt. Självklart. Ligger fantastiskt inbäddat i någon grön skog. Och nu såg jag någon mer byggnad här på tomten som jag blev nyfiken på. Så jag måste titta så. Jag har liksom inte sett allting här. Vart en stund, men vi börjar i det stora boningshuset. Rasat. Tyvärr. Ja, det här är ju faktiskt, det här skulle jag säga är fruktansvärt tråkigt att jag har havererat det här stället. Men vi börjar på, ska jag höja belysningen. Köket har rasat. Som ni kan se. Hål i golvet, hål i taket, och så står det en fåtölj faktiskt. Lite spännande. Som ni ser, fåtöljen, ja, jag vet inte om någon sitter och väntar på kaffet. Det var nog länge sedan det var kaffe här. Men det måste ha varit en fruktansvärt rik gård här. Skulle jag så tro. För att... till och med bakugnen. Men vi tar oss runt. Mot den äldre toalett. Ja, det är lite spännande så här. Jag ser det här. Men här var det jag stack in kameran. Så det ligger några sängar här liksom.
Alltså ni kan se det är hål i taket här också. Så att det här huset har... Det har gått hårt åt på det här stället. Tyvärr. För det var en fantastiskt fin byggnad. Som ni ser. Rasat helt. Man får liksom... Här får man faktiskt vara väldigt skit om man sätter fötterna annars hamnar jag i källaren. Brädorna är borta från golvet. Men jag tänker vi balanserar oss ut här. Så kommer vi hit. Mjukt i golvet. Så har vi köket här inne igen då. Fåtöljen. Nu ska jag filma det här fantastiska bakgrunden. Som ni ser, helt magnifik. Riktigt fint, stor och flott. Nu kan ni se ett badkar här nere i källaren. Jag tar mig här ner dit också. Jag tänker att vi tar oss igenom det här stället. När vi ser så att... Vad är det innan? Det är en rikård. Fantastiskt fin satt panel liksom. Det är ju fantastiskt fin panel. Kan vi se. Jag har lagt ner ett jobb på det här stället. Men allting har ett slut tydligen. Välventilerat i alla fall. Det ska vi inte säga något om. Så det är bra ventilation på stället. Jag tänker att ja, här håller vi på att braka igenom förut. Som ni ser i kol i golvet. Som ni kan se övervåningen här uppe då. Fantastiskt, det är ett timrat hus. Fina. Men jag tänker att vi sakta men säkert snyggar oss upp på den här trappen. Ska vi se vad som var vi hamnar. Vi kan se. Ordentligt trappräck liksom. Hela huset lutar liksom åt höger känns det som. Jag glömmer att räkna häfte. Ja. Högt i tak här också. Tappar jag min fokus som vanligt. Fantastisk byggnad, kolla trappan. Där nere i köket, hur kan vi se ut? Helt grymt ställe. Jag tänker att vi snirklar oss ner här igen. Så ska ni få se. Man kan komma upp till övervåningen på två ställen här. Vi kollar ut här. Jag ser det som inte ut här. Där borta ligger det någon laggård. Eller, det är ingen laggård faktiskt. Det är en byggnad till. Ett hus till som var på gården. Det är mjukt i golvet. Jag fläktar. Åh, vad skönt. Isolerat med tidningspapper. Ja, det här stället är ju verkligen bortglömt. Tyvärr. Jag hade velat se det här för 20 år sedan. Det måste ha varit ett fantastiskt hus. Jag
tänker jag vi ska ta oss vidare här. Tillbaka här. Köket igen. Ingen som har tänt belysningen. Dåligt. Vi ska se, snirkla oss upp. Andra trappen här. Vi får se. Kan ni se här? Ligger en frys. Där nere i köket. Det rummet tog vi från andra hållet. Och här har ni ju igen. Men det är fruktansvärt varmt. Jag tänker att jag klippar mig ner i källaren. Då är vi på väg ner. Nu är jag snart på köksingången. Här har köket. Vi tar oss ner här. Kan jag se. Och källaren också. Här var badkaret. Kan ni se det ur köket. Men någonting jag skulle visa er. Som vanligt spritflaska. Men kolla muren. Vilken grundmur de har satt på kåken. Fantastiskt fint. Mycket buteljer. Men här är nog inte, här är nog ingen fylla. Här har nog bara inte blivit några. Några som, de har nog inte, säkert inte fått några arvingar. Det här stället, tyvärr. Men jag tänker att ta oss ut. Så, nu har jag tagit mig på utsidan av stället. Ni ser. Helt åt av grönska. Där borta ligger en byggnad inne i här. Men jag tänker att vi ska ta oss runt här lite grann. Ni ska få se. Men det är verkligen dolt av grönska. Här ligger ju ett byggnad in i där. Fantastiskt. Jag tror det var ett hönshus där inne. Ni ser. Där har ni stället. Helt fantastiskt fint. Vi tar oss framåt. Jag ska visa er ett dränghuset eller någonting vad det har varit en gång. Nu ser vi, där har vi det. Helt fantastiskt. Det börjar bli en del mycket rör, det börjar bli lite mullt ut också. Men det är lite omstående. Jag ska bara sätta på mig. Så. Nu. Vi kollar det här stället då. Det är också något litet hus på tomten. Fan. Kommer in. Ligger på skor som vanligt. Fantastisk. Alltså jättefint det här stället också. Men jag har ju också sett sina bästa dagar. Gammalt kylskåp. Gamla grejer. Det är ju fantastiskt fint. Jag går runt här lite grann. Det här är ett ställe som jag tänker återbesöka faktiskt och filma när vintern har lagt sig på stället. Kanske göra en uppföljningsvideo. En vinterversion av det här stället. Men det är ju fantastiskt fint. Ser ju själva. Här är inte stora huset liksom. Det är ju mindre modell. Men ändå. Tänker jag ta oss och gå på utsidan. Och nog sätta här också lite grann. Här finns mycket att utforska på det här stället. Jag bara utforskar en bråkdel. Ja, ett ödesgård. Men ni ser,
timrat även det här huset. Så det är ju fantastiskt. Men vilket ställe det är. Helt grymt ställe. Alltså, vackert. Otroligt vacker byggnad. Jag tänker att vi ska gå på sidan av stället och så kan du få en filmsekvens där. Men det är helt igenväxt. Myggor och brännäslar. Ja, som vanligt. Ska du få se här. Nu. Där har ni stället på sidan. Här är ju helt grymt. Kolla vet du vilket ställe. Helt fascinerande. Och så vänder jag mig om så ligger en stor åkerlapp liksom. Det här var en ödegård, en mindre modell. Stor modell. Men inte så mer intakt längre, tyvärr. Där, nu har ni fått hänga med på ett ödeställe igen då. Inte intakt, tyvärr. Man tror otroligt vemodig att se det här stället. Här står man där i bakgrunden. Hoppas ingen tittar där utan på mig. Jag hoppas ni uppskattar avsnittet som vanligt. Ibland blir det lite längre och ibland lite kortare. Ibland är det mellanmjölksavsnitt. Men som jag alltid har sagt innan, finns inget ställe som är för litet för att dokumentera. Och även när de börjar liksom försvinna så är det viktigt att dokumentera platsen. Och nog tjatat, så jag tackar för att ni hängde med på denna gången. Och som vanligt, tumma upp, kommentera gärna och prenumerera gärna mer än gärna på mig. Så blir jag superglad.